isen. Det blir jubel igen när Daniel Brescher glider in tillsammans med Per Lidin. Ja, det är på Lidin lite här. Titta här på Brescher. Lidin vågar väl inte göra så mycket, kan jag tänka mig. Brescher delar ut en liten smäll mot Lidin. Lidin in i den duellen. Brescher tar ner pucken med skridskon, men så blir han direkt stressad av Luleå-spelare. Pucken ner mot Paulsson och Brescher trycker till en tackling. Då jublas det i Fjällräven-centern när nu